Vi är tillbaka. Är vi redan? Vi är redan tillbaka. En vecka gick fort. Herregud, det kändes faktiskt som att det bara tog 3-4 minuter. Ja, precis. Så satt vi här igen. Ja. Och skulle prata in i vår podd. Är det här alltså podd nummer 10? Ja. Ja, det är vi fyller tvåsiffrigt. Vi fyller tvåsiffrigt. Vi skulle egentligen ha tårta. Men sen så har vi någon typ av bubbelvatten, rent vatten som det bubblar i, ingenting annat, ingen alkohol eller något sånt. Och så festar vi med det, så ska vi räkna hur bubblorna stiger upp från botten. Så den här podden kommer alltså gå åt att jag och Micke kommer att sitta och räkna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, båda två samtidigt ungefär en timme. Ja, precis. Så det kommer bli lite annorlunda också, för att jag har tänkt att vi skulle hinna äta någonstans så småningom också. Så att om jag nu försvinner och du stöds, så är det ingen som märker en råd. Nej, för att det är ingen som märker något. Det är ingen kamera här. Nej, stunden, nej. Så att jag vet inte varför jag då sa det. Nej. Det kan lika väl vara tyst. Det är så ingen som har märkt det överhuvudtaget. Men om det blir så här obekväm tystnad ibland och sånt här då. Så är det att då har Micke dragit iväg. Jag har inte den bleka stan som verkar säga om. Och min röst kommer från den här plats i rummet. Det kan bli väldigt spännande. Det kan, så att det här, den här podden, vad som helst kan hända. Det finns en chans att det är precis så. Men det är, annars, alltså, det är ingenting som är ovanligt på de andra poddarna och heller. Förra gången vi träffades och pratade om, så skulle vi prata om våra kortfilmer. Mm. Och vi gjorde väl en liten sån sväng på kortfilmer, vi nämnde väl några stycken. Sen hamnade vi in på effekter istället. Sen blev vi in på effekter, med blod och diverse sår och andra effekter. Möjligt mellan himmel och jord. Så vi tar väl och fortsätter att prata om kortfilmer. Ja, jag tror att du ska göra det. Mm. Det roliga var av allt var liksom, vi kom på ytterligare ett par filmer som, kortfilmer som vi har gjort. Mm. så att det blir... Bland annat då kom vi fram till, jag fattar inte riktigt hur vi kunde glömma den kortfilmen som faktiskt är den enda riktigt, om man säger, professionella kortfilmen vi har gjort. Där vi hade en professionell skådespelare för första gången med också. Ja, det var första gången vi hade en professionell skådespelare med. Vi har haft bra skådespelare och sen saker, det är inte det, utan, men en professionell skådespelare hade vi med för första gången. Mm. I den filmen. Och den var speciell. Den var väldigt speciell, för det var egentligen ingen skräckfilm heller. Nej, det var nästan tvärtom. Det var en komedi, mörk komedi. Antidrogfilm. Antidrogfilm, ja. Filmen vi pratar om, det är då En drink med Dracula. Ja. Mm. Och skådespelare vi pratar om, det är då Göran Forsmark som då tyvärr har gått ur tiden nu. Han avled för, ja, jag vet inte, det är ganska många år sedan nu faktiskt. Ja, som sagt, tiden går ju, så att det är ett tag som utan tvekan. Men vi hade i alla fall för månen att jobba tillsammans med honom. Mm. Och det var lite halvkul faktiskt, för att jag tror att han kom in med en viss förutsättningar och en förebild på hur det skulle vara att arbeta med oss amatörer på att göra den här filmen. Och de sprack ganska snabbt för honom. Det sprack ganska snabbt för honom. Vi spelade in på ett hotell här, och han hade tillgång till ett hotellrum. Och såg där framåt att göra ett par korta repliker och sen gå upp och vila en bra stund. Han hade ju vanan inne, som naturligtvis, att det här med filmskådespeleri och sånt, det är väldigt stor del är väntan. Man får vänta och vänta och vänta, och sen så är det en kort period framför kameran och sen så tillbaka och vänta och vänta. Medan naturligtvis, som du sa där med förra programmet, att ni som, eller de som håller på med ljud och ljus och kamera och sånt, har ju jobb att göra konstant hela tiden. Men när det är så att man kör med mikrobudget som vi gör och gör filmer på nästan ingen budget alls, i alla fall inte den verkliga budgeten, så blir det ju så att man får göra många olika saker. Ena stunden så ska du rigga kameran, och sen ska du springa iväg och ändra ljuset, för du såg i kameran att ljuset inte var där, och samtidigt har du någon, kanske i bästa fall en ljudkille som går runt och hittar ett plats där han ska stå och ta upp ljudet. Alltså. Mm. Så att det är väldigt mycket att göra för det här med 3-4 stycken personer. Men de övriga så är det väntan. Men, och för är man inte van vid det, så kan det i filmskådespelning så här vara kännas väldigt tråkigt. Så ta med en bok.
kan jag rekommendera. Men det vi brukar göra då istället, och jag vet inte om det är säkert fler som gör så här också, det är att vi filmar ju, om vi vet att vi har flera scener som är på en och samma ställe, även fast det utspelar sig på helt olika ställen i filmen, så gör vi ju alla scenerna på ett och samma ställe då vi redan har ljusat det bra. Så att på så sätt sparar vi ju väldigt mycket tid. Man filmar ju aldrig en film, oavsett om du gör kortfilmer eller om du gör långfilmer, så filmar du ju aldrig i ordning som det står i manus. Utan du filmar ju alltid lite efter locations och lite efter väder och vind också. Ja. För att har du om du hade planerat en utomhusscen, så gör du inte som vi gjorde i Death Academy 2, att vi skulle filma utomhus och det är fullständigt spöregnare. Så att det är en liten kurios att hur våra lampor överlevde det vet de inte. Här uppe, eftersom vi håller till i norra delen av Sverige, så vet jag, så slår ju vädret om ganska snabbt, och framförallt när det gäller liksom mellan de olika årstiderna. Mm. Så att ena dagen när du går ut och filmar, så kan det vara strålande sol och det är fina färger på träden och allt vad någonting. Och sen så ska du göra nästa scen och det kanske blir en uppskjutning för att man får vänta en vecka eller två för att det är, och då det ligger snö på backen. Mm. Det är ju ett av dem, det tror jag att jag nämnt det tidigare i den första podden. Jag nämnde det om vårat klafffel som vi får alltid med olika klafffel i filmerna. Men det största klafffelet i alla fall som jag någonsin har haft, det är att det har kommit 4 decimeter snö från ett klipp till ett annat. Det är fortfarande var på skorpionen. Åh jävlar vad det snöar. Jag gör mig inte för konstigt. Men då gäller det att trolla med knäna. Och det är vi väldigt duktiga på. Ja. Men det flexibilitet är A och O. Och det är det inte bara vi hoppas på att vi tabbar oss, utan det kommer innebära fler andra som kör igång med filmskaparna också. Att man måste vara flexibel. Men om vi återgår till en drink med drakerna då, så vi filmar den på en pub, en lokal pub. Nu går Micke iväg och funderar vad som låter, så ska jag då försöka fylla den här stunden då av ensamhet tills han återvänder. Vi filmade alltihopa på en lokal krog helt enkelt då, där det fanns då en pub del upp till oss och ner till, så på våren under så var det då en nattklubbsaktigt där då. Filmen är då en liten av en antidrogfilm skulle man kunna säga, så vad som händer om man har druckit lite för mycket sprattelvatten en kväll. Ja. Då kan det hända sig lite roliga saker. Det var också en film som vi filmade den på 2 dagar var det väl? Ja, men helgen. 2-3 dagar. Fredag, lördag och söndag tror vi filmade den på. Och här hade vi också på lördagens filmning, som då var då scenen vi filmade på den stora på krogen då, så hade vi också en hel uppsjö av statister som var med. Vilket var väldigt roligt, och vi hade folk i alla åldrar från pensionärer ner till tonåringar i stort sett, vilket var verkligen roligt. Så det är någonting som vi har. Det är oftast svårt att hitta roller till filmerna om det handlar om huvudroller. Det har vi märkt, och vi har att vi kan ha problem med att hitta folk som är med i filmerna som har större roller. Men handlar det om att vara statist, att gå förbi kameran, att göra si och så, då har vi aldrig haft något problem med att hitta mycket folk. Vi har ju haft 2 sådana inspelade. Dels då den vi hade i House of Orphans, då vi hade 60-70 statister i 1800-talsmiljö, till då den här då En drink för drakare, då vi hade, det var nästan lika mycket människor, fast då i mera partykläder i nutid eller vad man ska säga. Så att det var en upplevelse det också. Jag tror att på något vis så vi jobbar på ett annorlunda sätt och vi har mycket folk. För det innebär att vi måste också jobba
det känns som att vi jobbar fortare än... Ja, men visst gör vi det, för att vi har fler personer att ta ansvar för att vi vet ju om att det här med väntan är inte det roligaste som finns i butiken, och många förstår inte heller varför man måste vänta och varför man sitter kanske en timme innan man ska lägga sin replik, och det är kanske bara en replik eller sådana saker, och så är man tillbaka till väntan igen sen. Mm. Och det är inte alltid man hinner förklara varför vi ska flytta den här kameran och flytta den här strålkastaren och allt den här saker, utan det kan bli jobbigt för dem, och då känner man också, och framförallt också om man nu har lyckats få tag i en skådespelare som är alltså en mer professionell skådespelare som förväntar sig att vi ska agera på ett annat sätt, som mer professionellt sätt, och som har också en begränsad tid att vara så. Det är en annan sak än ni som bor i södra Sverige, som kanske i storstäderna, där en sån skådespelare kan åka hem mellan varven, så där, mellan dagarna, mellan spelningar och sådana saker, och påverkar inte så jättemycket. Att man bor i norra delen av Sverige och bor alltså 160 mil från de stora städerna innebär bland annat att när den personen är här, då är det full och spätta som gäller, för man måste utnyttja så mycket som möjligt utav dem. Och det har vi haft vid ett antal tillfällen. Dels hade vi det i Luna Project, och vi hade Aldo uppe, ja, som betalade resor och alltihopa själv, ja, för att han ville vara med i våra filmer. Han, då, de dagarna han var här uppe, då fick vi verkligen koncentrera oss på att hinna filma varendaste liten mikrosekund som han skulle vara med på i filmen. Samma var det då i En ring för Dracula där. Då hade vi två skådespelare uppe. Det var både Göran och Sofia som spelade då Görans love interest, kan man säga, i filmen. Som också var en professionell skådespelerska som vi hade fått den stora äran att samarbeta med. Och hon hade verkligen hon gjorde en bragd verkligen i den filmen. Jag kommer ihåg att hon skulle stå ute mot slutet på den filmen, så då gör hans karaktär på väg hem där, så träffar han på då den där tjejen som han har flörtat med ganska mycket tidigare under kvällen då inne på krogen. Och hon står utomhus. Det här filmades i januari månad här uppe. Och i januari månad så kan det vara ganska kallt. Och det var det den här januaridagen eller kvällen, så var det, jag tror att det var närmare 20-23 minusgrader ute. Och hon står ute alltså i en väldigt tunn och väldigt kort och väldigt tajt klänning. Mm. Endast det alltså. Bara armar, ingen jacka eller någonting. Så hon ute. Att inte hon fick frottskador är ett under. Och ja, så att det var årets bragd i Sverige utan tvekan. Men det var en väldigt intressant. Och samma erfarenhet måste jag säga, om du ska ta lite smått upp så här, så kommer skall, så är det på den filmen som vi nu håller på med. Mm. Det har vi också en professionell skådespelare. Absolut, då. Det är Thomas Hedengran som är med. Han kom upp en helg, och då fick vi också lägga alla scenerna som vi skulle filma med honom, där han är med i filmen från början till slut. Han är med i scener som sträcker sig över hela filmen i stort sett. Fick vi filma alla dem på en och samma gång. Och allting flöt på hur bra som helst. Och han fick även våra andra skådespelare som då inte är professionella. Väldigt duktiga, men de är inte professionella skådespelare. Mm. Han fick dem att slappna av på ett annorlunda sätt. För att jag kommer ihåg att de var väldigt nervösa innan de skulle filma scenerna med honom. För att de såg ju framför sig ungefär, ja, men jag kan tänka mig att ungefär att en liten 7-årig kille fotbollsspelare får träffa på Zlatan ungefär. Mm. Alltså det är ungefär den alltså, nivån de trodde var på det alltså. Men där var Thomas extremt, han väldigt duktig och väldigt pedagogisk. Mm. Han satt medan jag höll på att rigga upp djur och ljus inne i kontoret som vi hade hyrt, där vi skulle filmat den scenen. Så satt han och latchade med skådespelarna, och de gick igenom hela scenen gång på gång och pratade om att ja, men vi gör så här och gör så här. Och han gav dem tips och så vidare, vilket gjorde att vi började filma. Jag hör inte så mycket av det de höll på med där. Jag hörde bara att de satt och skrattade lite grann och sånt där. För jag var ju i ett annat rum och höll på.
Så när vi väl började filma så stod ju med hakan nere på golvet där då, att de hade aldrig spelat ut så bra våra skådespelerskor som vi hade i filmen. Och det spelade verkligen av sig på resten av filmen också, för att de på något vis, även fast vi hade scener kvar att filma, så kom de ihåg den där känslan de hade. Och det var väldigt bra, för alla scener vi hade kvar efter att han var här, det var väldigt tunga scener att filma rent både fysiskt och psykiskt, och karaktärer dör, för det är ju ingen hemlighet att folk dör i våra filmer. Så även fast vi gör skräckfilm och det är väldigt roligt och vi filmar, så kan det ändå, vissa tycker att det kan vara lite jobbigt och då karaktärer dör, då det ska vara mordscener och sånt. Så det ska man också tänka på när man gör sådana filmer, att man ska inte ta sånt för lättvindigt. Även fast vi gör en tänk på att folk kan ha klaustrofobi om de exempelvis ska ha på sig en hjälm i någon film. Så tycker de inte att det är jobbigt, skäll inte ut dem då, men vad fan, det är ju bara en hjälm, kom igen nu kör vi. Det kan vara jättejobbigt för dem. Ja, absolut. Samtidigt som det kan vara jättejobbigt att en person står med en yxa och håller en yxa emot den här, fast man vet att den här personen skulle aldrig i sitt liv göra någonting med den här yxan. Men att ha den här yxan som faktiskt är en riktig yxa, som hålls en 10-15 centimeter ifrån ens huvud, det kan ge, alltså det kan vara obehagligt. Och det ska man tänka på när man filmar också. Nej, jag vet inte, det är, för vi har haft en del scener där jag har varit med i, och där jag har bland annat haft en pistol, och jag ska rikta pistolen mot det, och jag känner ett obehag faktiskt att ha ett, inte för något emot pistoler eller vapen eller saker, inte, men jag har jobbat in i det militära, jag har jobbat till varstans, så att jag, det är inte det som är det. Men just det här att ta ett vapen som de sen ska sikta mot någon annan, det känns inte bra. Så det, och där, då vet jag om att det här är ingen äkta vapen, det finns ingen ammunition i det, och det finns inte någonting sådana saker, men jag har gjort kontroll av det 2000 gånger, så att det är inte det som jag gör, utan det är någon blockering som jag har. Så här. Men sen är det också precis som du sa det här, med vilket sätt han mottog skådespelarna också. Jag kan tänka mig en del professionella skådespelare förväntar sig att de andra ska vara lika professionella. Och tycker det är jobbigt då när man, det kommer in amatörer som kanske måste ta om saker till, för de tappar, vet du, både blicken, och de tappar, vet du, vad jag ska säga och så vidare. Men det gjorde han inte, utan jag hade en scen med honom där, och det kanske, jag vet inte om det är fördelar eller nackdelar, utan jag var väldigt avslappnad när jag gjorde jag förväntade mig att vara kanske lite stelare och lite berätta, men det blev kanske en monolog som jag skulle ha, eller dialog med honom för mig själv, som skulle vara på en eller två meningar, det blev 10-15 meningar istället. Och man kan säga att så vi fick ta om sen, för Lebbe såg skratta bakom, så kameran guppade upp och ner så här, så att och jag inte visste vad jag skulle säga, utan jag bara sa det som jag sa, så jag fick komma ihåg och för att repetera så där. Jag skyllde på min motskådespelare, så det sättet att göra mig lugn och göra att man flöt in på ett helt annat sätt i både man märkte, alltså, det man märker tydligt med att jobba med Thomas exempelvis, eller med någon annan som har mera vana av skådespel, det är att de har alltid en svarsreplik. Om vi är två stycken av våra normala skådespelare som är extremt jätteduktiga, men de är ju lite inblind, de är ju lite inställda på manus. Så att om man ska säga någonting och så glömmer man bort att säga det, så kommer de inte in i där de ska svara på. Du sa ju inte att du skulle säga det innan jag ska komma in med min replik. Det märktes inte när Thomas var här. Nej. För att, som just Micke säger, att hans scen som han hade med Thomas där, jag tror inte de följde manus inte en enda gång. Och därför jag tog och garvade så mycket där på kameran, så hela kameran skakade. Och vi fick dem det av den orsaken. Men jag tror inte det blev sämre. Nej, det blev
betydligt bättre scen om vi någonsin hade kunnat. Framtiden blir betydligt längre. Jo. men det betyder väldigt mycket så här, att den här acceptansen bara att okej, du är amatör och så vidare. Och vi utgår från det och sen så jobbar vi och gör det bästa av situationen. Mm. Vi vill återigen bara säga att vi har alltid haft väldigt bra skådespelare i våra filmer, jo, oavsett om de är glada amatörer eller om de, som i den här filmen Death Academy 2, där har ju majoriteten av dem aldrig stått framför en kamera tidigare, och de gör alla, alltså från dag ett till den sista scenen de filmade, gjort ett fruktansvärt bra jobb. Ja, absolut, absolut. Så att inget ont i att kallas för amatörskådespelare. Vi lyckades nog få en bra stämning. Alla har konstaterat att även om vi gör nu skräckfilm där folk ska bli rädda och kanske i viss mån till och med lite äcklade i viss mån. Så är inspelningar fulla av skratt. Och så här, ja. Man går inte från en inspelningsdag utan att ha nästan ont i magen av skratt. Som vi har gjort. Nej. Så att man uppfattar inte det vi gör egentligen när vi gör det. Nej. Utan det är med ett leende på läpparna. Det är många som har... Vi kommer ihåg faktiskt hur det första Death Academy-filmen. För... jag råkade ju bo granna med en av tjejerna som var med i filmen där, så att hon, så att två av tjejerna som var med i första Death Academy, det är bara två tjejer med, så inte så fort, så de två tjejerna som är huvudkaraktärer i Death Academy, de kom hem till mig innan vi hade premiären. Jag var färdig, filmen var helt färdig, det var typ veckan innan och sånt där, och då kom hem till mig och tittade på filmen där då. Och de hade ju i sin stilla sinne trott att det skulle vara ungefär som vi hade under inspelningen. Okay. Visst, det är lite roligt och det är lite sådär. Och båda två blev rädda vid ett antal tillfällen trots att de själva är med i filmen och de vet precis vad som skulle hända. Så hoppa båda två till vid ett flertal tillfällen. Ja, men det är som är magi. Det är det som är magin med att göra filmer. Ja. Så att det är... Ja, och det är där man också lär sig, det som att det man gör filmen, det är inte verkligt, det är påhittat och det är konstlat och så vidare. När du gör det så finns den där känslan av skrattet väldigt, väldigt nära. Mm. Och att, men när du sen tittar på den så är det nästan gråten som finns. Ja, ja, nära, ja, absolut. Så att, och det är det som gör det roligt att göra film. Mm. Det kommer man inte från utan att tveka. Men vi nämnde ju tidigare också här, och det tog du upp då fint i din tävling som jag hoppas att ni har svarat på, och skicka in en mängder med namn och det till på våran tävling. Så hade, gjorde vi en film som heter Children of Evil som också var en lite speciell kortfilm. Mm. Det är mig vetrigen än så länge den enda filmade dikten. Så stämmer det, stämmer det. Tom Olausson, en författare som bor i södra Sverige någonstans, som hörde av sig till mig, och han hade sett våra filmer och tyckte att vi måste göra någon typ av samarbete med varandra. Och då kom vi fram till den här Children of Evil då, som är en, dikten i sig är en hommage till alla klassiska filmmonster. Det är vampyrer och det är häxor och det är varulvar och det är till och med djävulen själv och det är zombies och det är en med det tredje. Och den fick vi då den stora äran att vi skulle filma, vilket var en riktigt underhållande inspelning. Absolut. Och gjorde, ja, vi valde att lägga handlingen på 1800-talet. Vi filmar uppe i Kåkstan där vi hade varit tidigare vid ett flertal tillfällen. Och vi la ner väldigt mycket tid där på masker. Mm. För att alla karaktärerna har ju någon form av mask på sig. Vampyrerna, de har ju då, var väldigt, hade långa naglar som gjorde av pingisbollar. Kom ihåg att vi klippte. Och vi hade, alltså, och zombien. Alltså, vi höll på i timmar och sminka alla de här varelserna som är med i filmen. Men det blev en riktigt underhållande film där, ja, jag även då var med som djävulen själv. Ja, det stämmer det. Och första som när våran sminkös vi hade med i filmen, då hade gjort Johnny mig då till
till Gävlen. Så jag hade ju skägg då också, som jag hade, då var det lite mindre grått än vad det är nu. Men hon tog då, gjorde det, tog då med, ja, men typ någon mascaraaktigt där och målade så att mitt skägg var alldeles kolsvart. Mina ögonbryn var kolsvart och så målade hon även då, så att jag hade lite svarta fläckar här och där och linjer och sånt där. Och hon kom fram till, ja, men du är ju en Al-Qaida-soldat. Så jag bara, tack. Ja. Så att steget är inte långt, nej, det, från att bli filmregissör till att bli Al-Qaida. Nej, som sagt, det bara konstaterat. Ja, det är kul sånt där. Men det var en rolig inspelning, kommer jag. Vi var uppe i Kåkstan där och vi höll på med, och eftersom det var en kortfilm så jag tror vi filmade en del av dikten per dag, tror vi filmade. Så att det var, vi hade tidstypiska kläder och vi hade skådespelare med som då också var nya för oss, som var med på vissa ställen och viss valda uttryck. Vi hade, kommer aldrig att glömma där då. Vi hade en kille som han var vampyr, för sen spelade han präst. Och då han skulle vara den här prästen så skulle vi få att han blev lite längre. Så han fick låna ett par skor. Det var ett par röda högklackade dojer han fick låna för att han skulle stå lite högre upp. Så han skulle hamna i samma... Alltså vi höll på att skratta ihjäl oss när vi filmade där. Då vi filmade tack lov inte hans fötter där. Men då han gick där med sina röda högklackade skor och hade då ja, kostym på sig med prästskjorta och allt. Aha, sånt där. Ja, så. Vackert. Vackert. Ja, absolut. Mycket vackert. Vi ska nämna kanske också för de som inte bor i Malmberget, vad Kåkstan är ordning. Kåkstan är ju en replika, kan man säga. En uppbyggnad av den ursprungliga affärsgatan i Malmberget. Ja. Då Malmberget var nytt där i slutet på 1800-talet där, då gruvdriften drog igång på allvar. Så byggde de en affärsgata där de då hade salustånd och kaféer och pubbar och allt där. Mm. Och det, när Malmberget fyllde 100 år 1988 så byggde kommunen upp en exakt kopia enligt av den här affärsgatan. Som sedan dess då har varit som en turistattraktion då, fram till den, ja, nu är det ju tyvärr då förfallen och halvdriven då med tanke på att gruvdriften har behövt ta över det området. Men den var under många år som en turistmagnet, kan man säga, man kunde gå på klassisk mark, för den låg på precis samma ställe. Ja, det var riktigt trevligt lite ställe. Det var... till och med alltså originalhuskroppar de hade hittat där och de hade ju grävt ut och sånt där, så att det var på precis samma ställe som den låg på 1800-talet då. Och där har vi varit vid ett antal inspelningar och vi har fått en låna ypperlig miljöställe, så här hitta miljö för just den typen av gata och tidsålder, så att det... Vi har varit där i två långfilmer och vi var där både i Grief, var vi där. Då hade vi lite, då var vi inte där så mycket, men framförallt i House of Orphans var vi där väldigt mycket. Då vi hade då våran stora statistscen där vi hade djur och barn och allt mellan himmel och jord där som kut omkring på gatorna där. Snyggaste inledningar vi har. Det är bland de snyggaste scener vi någonsin har filmat. Jo, alltså sagt också att men ska vi gå tillbaka lite grann till det som vi försökte prata om i förra avsnittet. Va? Om ni märker att vi har väldigt lätt att byta inriktning, så är det fullständigt rätt. Ja, det har vi. Ni har märkt det, så det var bra. Har ni inte märkt det så vet ni det nu. Ja, så vi börjar om från början. Ja. vi har räknat till för det var 12-13 stycken kortfilmer som vi gjort. Och vi började ganska sent att göra kortfilmer, utan vi började med långfilmer för att sen gå över till kortfilmerna. Mm. Vilket vi också konstaterade att det kanske inte var det absolut bästa alternativet, utan man kanske, när man står i startgroparna och vill börja göra film, börja med att göra kortfilmer först. Och det har vi ju sett, alltså, om man säger, bland de stora nu, en av Sveriges största skräckfilmsregissörer, David Sandgren, David F. Sandberg tror jag han heter.
Han gjorde ju en kortfilm, han och hans fru gjorde ett antal kortfilmer hemma i bostaden bara då, varav en då, Lights Out, fick en enorm uppmärksamhet då den, och även då slutade med att han numera bor i USA och har gjort då Lights Out som långfilm. Han har gjort båda Shazam-filmerna och han har gjort någon Annabelle-film och nu håller han på med en film av ett skräckspel, Until Dawn, som man ska, som man ligger i startgrupp och man ska börja filma nu. Så att han har ju gått den rätta vägen då. Han började med kortfilmer, han lyckades få att någon rätt person såg filmerna som han la ut på YouTube, bara hej och hå, ut med dem bara. Och filmerna fick spridning och det slutade med att han då numera livnär sig som filmregissör och bor då borta i Hollywood med frun. Ja, det finns de som lyckas i alla högsta grad. Så kortfilmen är ju alltid en bra sätt att börja med, för det tar inte lika lång tid, så enkelt är det. Nej, och det är lättare att komma ut med kortfilm, låta folk eller personer med övriga kontakter och så vidare se dina filmer, för det finns de här festivalerna som det finns en uppsjö av de festivalerna, precis som. Där man kan få ut, och målet är naturligtvis att det får någon regissör eller producent eller någon annan som ser de här filmerna och tittar att det här finns någonting, det här vill jag greppa tag i. Och den vägen så är det. Kontakter är alltid bra, oberoende om det är film eller en annan typ av verksamhet, så är kontakter väldigt bra att ha. Och kontakter kan man då få med kortfilmer och med de här festivalerna. Absolut. Vad vi gjorde lite galet då vi började, det var ju att vi började med Väduren som var 45 minuter lång. Och sen efter det så då började vi ju drömma om långfilm. Och det gjorde vi ju Death Academy året efter det. Mest för att testa om vi kunde klara av att göra långfilm. Och det kunde vi ju. Och då kändes det lite grann, vad ska man säga, lite grann som ett bakslag om vi skulle ha gått tillbaka då och göra kortfilmer efter väl gjort en långfilm. Så vi fortsatte på att göra långfilmer ett bra tag där och tills dess att vi, ja, då vi, det var väl egentligen under de inspelningen som de är ju filmade uteslutande under sommartid och utom museerna, och det är ganska mycket utom museerna där. Så vintrarna och sånt här till en början var ju väldigt tomma för oss filmmässigt. Och det var då som vi började hålla på och leka mera med kortfilmer. Det var då vi gjorde bland annat Legend of the Lake, vi gjorde Nightmares, vi gjorde någon experimentell film, Project X. Vi gjorde de här fasa-filmerna och så vidare och så vidare. Så att det blev som att det blev som att vi ville filma, men vi kunde dra igång någonting allt för stort, med tanke på att vi hade ju faktiskt en långfilm som vi låg på att filma. Precis. På så kunde vi inte dra igång och göra en långfilm till, utan vi var tvungna att göra någonting som då var mera lätthanterligt och och göra med, och då kom ju kortfilm väldigt bra till pass. Och det var under, vi gjorde ju även Inside of Me under den, just det, under, just den, det, under de perioden så att säga. Så att det var då som vi började göra kortfilmer, kan man säga. Ja, så vi gick lite annan bakvägen än baksträngen, så att men det har varit nyttigt för oss också, men det var inte, även om den, precis som du säger, vi hade den här känslan av att från att ha lyckats syftat med en långfilm, sen gå tillbaka till kortfilmen. Det var lite annat som att gå tillbaka till kortfilmen. Det var, men man tänker efter tillbaka på det, så var det ju inte alls så. Det definitivt inte. Och den känslan var lite annan fel från år till år också. Att det här var ju någonting för oss att komma igång och hålla på med filminspelningen utan att med kunskapen och vetskapen att nu lägger jag ett par år framför mig för att... Precis, och jag tror att på något vis så att om man nu kan, det låter ju sjukt att säga att det gick för bra, men jag tror att det var nästan det som hände med Death Academy, att den gick för bra. Vi fick en utlandsdistributör på en gång, vilket det var för oss, var det ju någonting, alltså det var ju någonting i, så att det var ju någonting
i hästväg, alltså att få en film som skulle ges ut i flera länder. Mm. Vi fick folk som köpte filmer från alla möjliga och omöjliga länder. Mm. Vi fick distribution i Sverige, vi fick det överallt. Så att jag tror att på något vis så det blev lite storhetsvansinne från våran sida. Att det gick så pass bra för våran första långfilm som vi inte hade räknat med. Utan vi ville bara att vi klarade av att göra en långfilm, vilket vi bevisligen klarade av. Så gjorde vi det. Så att, nej, men det ligger mycket du säger utan att tänka att det gick kanske lite för fort i början. Där, och sen så, men jag tror att det blev, för mig tyckte jag personligen att det var ganska skönt att gå in i kortfilms efter de här långfilms... långfilmerna vi har gjort eller gjorde. Och sen var mitt under produktion också av dem också. Så, och det var ju väntan länge. Och det spelade inte någon större roll än att vi inte hade så här jättemånga skådespelare. Men vi hade några stycken som gjorde att det drog ut lite annat på tiden. Och då började det klia lite smått. Då. Kanske vi skulle kunna göra någon film. Och precis som du säger, så vi kan inte sparka igång en långfilm till. Så här, det går inte, för vi har inte personal. Det räcker och vi... Det är liksom, det finns orsak till att den här lång tar lång tid och nästa kommer att ta en lång tid. Mm. Så då blir det kortfilmer som ett alternativ. Och det var inte fel. Det var absolut inte fel, utan det är väldigt bra att göra kortfilmer. Och det, då för, man får se resultatet ganska fort. Ja. Det, plus att man får öva på det här med att klippa och de program som finns i datorn. Och man får öva lite på kameran och man får öva på att sätta ljus och ljud och sådana saker. Mm. Vilket man måste också göra med en av dem. Och är det så att du väntar för länge och låter det här liksom stå och samla damm ett tag i den här utrustningen, då tappar du liksom det här känslan för vad det är som precis. Fungerar. Så var det ju då vi gjorde filmen More Blood. Då hade jag ju precis köpt den kamera som vi använder idag. Ja. Då hade jag ju precis köpt den. Och vi skulle, om jag kommer ihåg rätt, för det var, jag köpte den på vårkanten, så vi var låg i startgropen att fortsätta med dominspelningen. Och men jag hade uppgraderat kameran och till en ny kamera och vi skulle börja använda den några veckor senare då i dom. Men då ville jag ju pröva kameran och se vad den gick för och hur den funkade och sånt där. Även fast det var samma märke på kameran som... Det var lite annorlunda menyer, det var lite annorlunda inställningar och så vidare. Och som det är på en nyare modell. Mm. Vilket då man var tvungen att lära sig då innan man tänkte. Då var det bra att man gör en kortfilm då med få. Det var två skådespelare i den filmen. Vi var på två locations. Vi var dels hemma i mitt varutrum och så var vi på i biosalongen här i Gällivare som vi fick låna. Utöver det så var det inga mer folk med i den. Så att det tog ju en dag att filma den filmen. Ja, jo, men det var jättenyttigt att få pröva kameran och pröva djuret och se hur de synkar ihop med varandra och så vidare. Så att det är alltid nyttigt. Och då istället för att bara, för jag som alltid aldrig riktigt tyckte om att bara göra tester för att ja, men nu ska jag pröva att göra och så gör man olika inställningar på kameran. Så det är alltid roligare att göra någonting som man faktiskt kan använda. Det blir en produktion av det man testar. Sen visste man ju inte när man höll på där och stod där på scenen och på, nästan bläddrade i instruktionsboken och höll på där och kliade sig i huvudet och funderade på hur fan man skulle få in de här inställningarna i kameran. Så förstod man inte riktigt att det skulle bli en film. Men det blev en kortfilm av det hela som var ganska underhållande. Men som sagt var det att det är bättre att lägga den tiden på en kortfilm som sen så småningom blir någonting än att man börjar på en långfilm som kanske inte blir någonting för att man har gjort fel inställningar, att man inte riktigt 100% fattar hur kameran fungerar. Nej. Eller något annat och de tekniska hjälpmedel de har, så att jag håller med utan tvekan. Så att nej, jag tyckte det hände ju faktiskt på tal om fel inställningar och sånt här, hände ju faktiskt en stor svensk filmproduktion. Den första svenska filmen som filmades på en digital filmkamera, det var den andra Johan Falk-filmen, Livvakterna. Där skulle de hade en digital filmkamera då, det var en Sony-kamera. De använde samma kamera som George Lucas använde när han filmade Star Wars prequel-filmerna.
Och de filmade hela filmen i fel inställning, så de hade ett helsike sedan när de skulle redigera om, när de skulle göra, när de skulle klippa ihop filmen där, och upptäckte att de hade filmat alltihop i fel, med fel inställningar. Men det blir en film det också. Ja, men det kanske är bättre att lägga den aha-upplevelsen på en kortfilm än att lägga den på en tv-produktion. Absolut. Så kortfilmer är inte att... Det är väldigt kul att göra kortfilmer också, tycker jag. Jo, men du ser ju att det blir ett slut ganska snabbt. Och du ser ett resultat framförallt ganska snabbt. Och så här, det tar några veckor och sen så har du, kan du sätta dig och titta på. Och då kan du titta på det naturligtvis. För du är så pass fortfarande kvar inne i filmen. Så du ser filmen på ett annat sätt. Och så här, de här sakerna som du gjorde. Så att du lär dig naturligtvis snabbt när du kommer på. Eller kommer du få ett resultat snabbt. Så att jo då, det är många, många fördelar med det. Någonting annat som också, vet du, som också skulle kunna räknas in som kortfilmer, det är de här dokumentärerna vi har gjort. Vi har gjort ett antal dokumentärer. Vi har gjort några stycken pris, ja. En långfilmsdokumentär har jag faktiskt gjort. Jag fick kontakt här med Kalmar Veterantågsförening. Hör och häpna dig, det är en förening som inte går fackre. De gör varje, jag vet inte dock om de finns kvar i nuläget, men då det här var i alla fall, det här var runt 2007-2008 en gång, så gjorde de varje sommar en resa med ett gammalt 50-tals veterantåg, lok och i ordningsställda vagnar alltihopa, från Kalmar i Småland upp till Narvik i Nordnorge. Och därifrån tog de då sedan Hurtigruten, båten, och åkte ut då till Svolvar ut på Lofoten. Och var där i några dagar och besökte saker och ting. Jag träffade arrangörerna till det här då de var här. Jo, de åkte även varje år upp på en marknadsresa till Jokkmokks marknad. Och av en händelse så råkade jag var vid järnvägsstationen och skulle filma bara tåg till någonting. Vad vet inte vad jag skulle filma tåget till, men jag råkade i alla fall se det här gamla tåget där och träffade arrangörerna och... Vi sökte ett motiv. Och sökte ett motiv. Lokomotiv. Lokomotiv. Vad roligt det är. Ja, och träffade de här killarna i alla fall och äldre herrarna och blev medbjuden på den här resan. Så att de betalade min resa och jag åkte ner till Kalmar och sen så var jag med och dokumenterade hela resan. Vilket var en riktigt rolig upplevelse, måste jag säga. Men man kan även göra kortfilmsdokumentärer. Vi har gjort en dokumentär om en doktor, flygande doktorn. Han var doktor på dagen och konstflygare på natten, kan man säga. Så att han flög konstplan. Det var en väldigt ambitiös produktion. Jag flög bredvid honom med ett annat plan och filmade när han gjorde sina akrobatiska övningar i ett plan. Medan då vi hade flera kameror som var fästa inuti hans plan som man såg honom. Och så hade vi då flera kameror på backen som rullade samtidigt som filmen nerifrån. Så det var en oerhört ambitiös produktion från våran sätt. Men det var riktigt häftigt faktiskt, måste jag säga. Sen har vi gjort Barnhemmet 1 och 2. Jo, jag fick inspirationen här. Vi har ju ett gammalt hus i Gällivare då, som var då ett gammalt barnhem då i början på 1900-talet en gång där då. Och där huset då, det är ju ett spökhus. Folk säger har varit med om både det ena och det andra i det där. Så att jag började efterforska lite grann och jag fick ta på några människor som har varit med om saker och ting in i det där huset, så att jag intervjuade dem och de blev oerhört populära när jag la ut dem faktiskt. Så det är intressant. Men det är också lite annorlunda. Det är väldigt annorlunda för dem. Det här är ju tre stycken olika typer av dokumentärer. Så det är ju utan tvekan. Medan det här barnhemmet är ju en...
dokumentär med vissa inslag utav, av journalistik, ja. Fri journalistik. Absolut, absolut. Så att det var ett lite annorlunda sätt för oss att filma också, för att den filmade vi helt med mobiltelefonen i stort sett. Bara så intervjuerna som jag gjorde med de här deltagarna som har varit med och sånt där inne, de skedde ju helt med min mobiltelefon bara. Och så klippte jag in det med lite stock footage som jag hittade då på, som passade bra inför storyn då. Så att det de berättar att de har varit med, försökte jag då att sammanställa då som någon typ av berättelse då, en filmad berättelse med skådespelare eller vad man ska säga då, fast det blev då med stock footage. Vilket vi även kommer in på, att hur viktig stockfotis kan vara för en produktion. Ja, absolut. Det är det. Och stockfotis är? Det är ju då material där man, som man kan köpa in på filmare. Det kan vara flygbilder över städer. Det kan vara som i barnhemsfilmerna då, att någon har filmat i ett gammalt ruckel där de har gått precis omkring och filmat för att få till en lite spooky stämning. Så det finns att köpa på nätet och så här, och där får man då nyttja i stort sett hur mycket man som man får nyttja det fritt. Har man väl köpt de där klippen så får du använda dem hur mycket du vill, och det är ingen copyright eller någonting. Nej. På dem, utan det är inget som kan säga någonting till det. Så att jag bara, jag nu har använt min, utan de har, de som har filmat det där har filmat med bra utrustning, och de har då i sin tur då sålt sina filmklipp då till bolaget, och vi köper dem från bolaget för att kunna använda. Och alla filmer använder sig av stock footage. Om det är någon film som säger att de inte gör det, då sticker ut den så att de ljuger. Ja, men vi tittar du på en lång film idag, en biofilm idag, det är det. Och just det, nu, mamma mia. Nu är det väldigt spännande. Det var inte meningen, men nu händer det saker, jag kan man säga. Ja. Nej, men stock footage används i alla filmer, alltså oavsett om det kan vara att en öde öken, en storstad eller vad som helst. Och det används ju oftast då i budgetsparande syfte. För gör du en... det kostar ju pengar att hyra en helikopter eller en drönare eller någonting för att filma över New York exempelvis. Men kan du spara in de pengarna genom att köpa ett filmklipp då, där någon har gjort det där redan, så då är det ju win-win för bägge två. Så stock footage är inte... det är väldigt användbart i alla de möjliga filmer och det som man kan tänka sig att göra. Även då i kortfilmer. Vi har använt stock footage i... jag tror att jag har använt det i många av våra lite större kortfilmer som Inside of Me. Och även de här två senaste kortfilmerna som jag gjorde, Hunted och Do You Miss Me, använde jag stock footage. I Do You Miss Me är lite roligt, där är hela filmens spöke, alltså monstret i filmen, är stock footage. Vi var två personer som gjorde filmen då vi filmade, och vi hade inget spöke, nog för att vi själva ser ut som spöken, men den andra femma. Men där hade vi, så där blev hela spöket blev stock footage. Ja, det är lite spännande. Funkade så funkar det, och då får man säga att det är slutresultatet så här. Vi har använt det, men kanske du nämnde också då, att vi har fått Malmberget att se ut som en storstad. Absolut, det har vi gjort. Och det är ju med stock footage där, med och lite klipp och klistra effekter och sånt där. Det är ett jättehjälpmedel utan tveka, så att det är någonting som är väl värt att när man väl kommer igång. Och absolut, och framförallt alltså att etablera att du är på en location som du egentligen inte är på. För att alla vet ju om att Frihetsgudinnan finns i New York exempelvis. Så genom att du lägger in en sekvens på Frihetsgudinnan eller Central Park eller nu finns ju inte de kvar någon mera, men Twin Towers eller något sånt där, som är tydliga landstecken för en specifik stad, så kan du sedan vara på en gata i Gällivare och folk köper ändå när de ser filmen
att du faktiskt befinner dig i New York, även fast det är du är 2000 mil därifrån. Så att du har etablerat... Vi nämnde det, vet du, i något av de första poddavsnitten som vi har, liksom att det blir, jaga inte liksom, sen, eller för långt bort ifrån där du bor, utan det, alla vet inte hur det ser ut där du bor runt omkring, så att man kan mycket väl nyttja det. Liksom. Mm. Och då, därmed så sparar du också transportkostnader och tidkostnader. Och allt vad det, det gjorde vi ju väldigt mycket då vi gjorde Lunar Project. Jo. Då vi filmade alltihopa. Vi kunde inte åka till månen tyvärr. Nej, just det. Det var det som var helt då. Jo. Men där filmade vi ju alltihopa i Folkets hus i Gällivare. Ja. Och där vände vi och vred verkligen på alla korridorer vi kunde komma åt där. Så att en korridor, när kameran står på höger sida korridoren, ja då är det korridoren på väg in till sovrummen. Och när kameran flyttar till nätgång, ja då är det huvudkorridoren där. Så att alltså det gäller, det kan räcka med att man bara flyttar kameran till andra sidan väggen och ändrar lite ljussättning, så är det en annan korridor. Ja. Ja, men så är det utan tvekan. Så att, och det är väl värt att tänka igenom den biten, att leta efter det som du har i närheten till världen. Mm. Ett annat, vet jag, en kortfilm som du har faktiskt gjort också, med din styvpappa. Ja, jajamän. Det är ju den, det är den senaste. Det är den senaste dokumentären. Och den ligger ute på YouTube. Den och finns på min YouTube-kanal. Den var inte svår att hitta alls. Jag märkte när jag var ute och tittade, för den dök upp plötsligt bland flöjt på dem. Absolut. Och det är då Henry Weppling, Mitt liv med modeller heter den. Och det handlar om då min styrpappa Henry som har älskat flygplan hela sitt liv. Han har både flygit vanliga plan, så han har flygcertifikat, så han har flygit riktigt plan. Men framförallt så är det då modellflyg han håller på med. Allt ifrån att man sitter och limmar ihop små plastmodeller till att han bygger stora radiostyrda fyrmotoriga plan som man flyger med själv. Så den kan jag rekommendera att titta på. Ja, absolut, det är en intressant dokumentär om som någonting som han har hållit på med i nästan 70 år. Så ja, det är inte nej, han börjar kunna den utan. Han kan lite grann vad han pysslar med. Och lite grann även också om hur det moderna tar över det också, från att det man tidigare då var tvungen att hålla på med balsa, trä och frigolit och verkligen finslipa alltihop, så där, till att nu kunna 3D-printa flygplansdelar som man sedan limmar ihop. Mm. Ja, man, bara det har gjort att han har fått en ny start, en ny blodad tand för hela då. Klart förståeligt utan tvekan. Jag är lite avundsjuk på den biten, måste jag säga. Men när jag var liten grabb, 2 äpplen hög ungefär, så var det just de här plastmodellerna som var, och då var det flygplan som var intressant. Det är också en småning som heter båtar och någonting och så. Sparar man, vet jag, lite smällar och sånt där efter påsk och nyår också. När, liksom, när snön smälte och det blev lite vatten, så slängde man de här båtarna med en Kina-puff i. Och så man tycker det var jätteintressant. Det tyckte man, ja. Men där också, det är inte svårt att hitta, vet jag, någon figur i den byn där du bor som har något intresse, till exempel. Det kan vara vilket intresse som helst. Och fråga om du får följa med och prata med om den personen. För där har du också det här, hur du ska lära dig sätta, vilka vinklar ska du ha på kameran, hur ska du ljussätta så småningom, hur ska vi klippa och den saker. Så att det här är ett jättebra sätt också. Absolut. Att det krävs inte, först inte så lång tid att göra själva programmet eller göra filmningen. Och framförallt så är det inte så mycket statister som behöver till egentligen. Nej. Det är ju bara en person som du behöver prata med. Och det, du lär ju väldigt mycket din kamera också då. Där in, för att det är lite annorlunda att göra spelfilm. Du rör kameran på ett annorlunda sätt när du gör spelfilm. Då ska det oftast vara de här lite mera svepande kamerarörelserna, så att det blir intressant att titta på. Du ska ha dollysar, kameran rör sig vidare på en internet. När du gör en dokumentär så då gör du absolut ingenting. Kameran bara står still och pekar på den du intervjuar. Eller att du till och med har handkamera. Jag filmade ju handkamera då han var ute och flög.
där och hade fullt så med att försöka hinna med kameran och när planen får en liten plan upp i luften, men det gör ingenting, det funkar jättebra. Och det var som vi sa, man ska ju börja någonstans, och den här kameran som finns i telefonen numera, ja, är det ju helt okej att göra sådana dokumentärer när du presenterar personen eller den personens hobby, är ju perfekt för men du lär dig så jättemycket på att göra själva filmskapandet och leka med bilderna framförallt. Absolut. Och det tror jag blir faktiskt ett bra ställe att avsluta på nu. Och så går vi in på nästa avsnitt sen, som jag tänkte ska handla mer, mycket mer om vad det finns för olika filmtekniker och sånt där. Ja, och våra kortfilmer då. Och våra kortfilmer då, så vi fortfarande inte riktigt har gått igenom färg än i denna dag. Men det blir som sagt var i nästa avsnitt. Så kanske vi kommer fram till slutet på våra kortfilmer. Vem vet. Så stay tuned. Det här kan vad som helst kan inträffa. Då vi håller på med våra poddar. Så vi hörs gärna nästa avsnitt i samma poddradio. Om ni inte har köpt en ny. Nej, precis. Sköt om er. Ha det bra. Hej.